USA-valet närmar sig med stormsteg. Men det är många som undrar hur det egentligen fungerar. Välkommen Jacob Hagnell. Tack så hemskt mycket Rebecca. Och vilken nagelbitare det är. Och Det står ju då mellan den sittande vicepresidenten Kamala Harris och sen då den tidigare presidenten och affärsmagnaten Donald Trump. Och Det här har ju varit en ganska vad ska man säga, intensiv valrörelse. Det har varit två eller till och med tre mordkomplotter mot Donald Trump i det här valet. Vi alla kommer ihåg den här bilden hur en krypskytt besköt Trump och skada honom i hans öra. Den här lite legendariska bilden när han står med knuten näve och uppmanar sitt folk att fortsätta kämpa. Och sen har vi Kamala Harris som väldigt sent in i mandatperioden valdes in istället för Joe Biden. Man har ju pratat väldigt länge om att han nog är ganska dement trots allt. Det här var ju någonting som både media och det demokratiska partiet har förnekat. Men sen blev det så uppenbart i den här slutet, eller den första debatten, första och enda debatten mellan Donald Trump och Joe Biden att I Biden hade nog inte alla indianer i kanoten. Så därför så fick Kamala Harris bli kandidaten för Demokratiska partiet. Så det har varit en väldigt spännande valrörelse kan man säga. Men hur blir man egentligen president? Vad är det som avgör? Ja, det som händer är att USA är en federation. Det är 50 delstater och det är 538 så kallade elektorer. Och De här elektorerna delas ut lite beroende på ja, hur stor befolkningsmängd det är i delstaten och så vidare. Och En presidentkandidat måste alltså få 270 elektorer, då kan man då blir man de facto president och kan forma sin regering. Och någonting som avgör här är så kallade swing states. För att det finns ju stater som till exempel Kalifornien som i princip alltid röstar demokratiskt nu. Det finns några undantag i historien hur de röstade republikanskt, men de är i princip en demokratisk delstat nu. Och sen har du delstater som Texas som är mer eller mindre republikanska delstater och har varit det väldigt länge. Men då är det de här swing statesen. Och här kan man kolla lite på hur det ser ut. här. Pennsylvania, som nog är en av de absolut viktigaste swing statesen just nu, så har Trump faktiskt en liten ledning över Kamala Harris. North Carolina, ja, en liten ledning över Harris där också. I Georgia, som Trump förlorade Valet 2020, där han använder övertagning på 2,3 procentenheter mot Kamala Harris. Och även i Arizona, som har varit lite av en nagelbitare har Trump faktiskt en betryggande ledning just nu. Vi kan även se i Wisconsin och där är det lite roligt att Kamala Harris vicepresidentkandidat Tim Walz, som för övrigt är ättling, han är ju guvernör i Wisconsin. Men det verkar inte riktigt ha gett så stort genomslag för Trump har en lätt ledning där också. Och även i Michigan som är en stolt industristad och liknande har Trump faktiskt en marginell ledning också som man ser med 0,1 procent så det är ju ingen betryggande ledning. Men det man ska ha med sig som jag kommer visa lite här fram här om någon liten slide. Det är ju att traditionellt sett brukar republikanerna prestera betydligt sämre i mätningar än vad demokraterna gör. Så att Trump ens har ett övertag är väldigt spännande. Och sist men inte minst, Nevada. Ja, Trump har ett övertag även där. Det här är de här staterna som kommer avgöra det amerikanska valet. Så att det är ju oerhört spännande att se att Trump faktiskt har ett övertag i samtliga av dem just nu. Inte jättestort, men ett övertag. Och Ser man hur siffrorna ser ut i de här Battleground States, som de kallar det för så ser man att Trump har en ledning. Och Även här, och det här är ganska fascinerande i nationella mätningar, när man tar på allas USAs 345-350 miljoner invånare. Man ska ha med sig det här att det är ungefär bara 50 ett valdeltagande i presidentvalen. Det är ganska lågt valdeltagande för ett så pass stort land. Men Trump har faktiskt en ledning även där och det är oerhört spännande att följa. Hur kan de här siffrorna egentligen avgöra valet? För Det kan ju ofta bli att folk väljer att inte välja på grund av att de slappnar av lite. Ja, här är det ju väldigt viktiga saker. Att en väldigt spännande sak som hänt nu är ju att en traditionellt demokratisk väljargrupp är ju så kallade Hispanics, latinamerikaner och svarta. Här är det faktiskt så att Trump har väldigt stabila siffror. där. Givetvis är det ju dock så här att Demokratiska partiet har ju en förkrossande majoritet av de svarta väljarna röstar ju på Demokraterna, till exempel. Men vi ser att Trump har, faktiskt som en republikansk presidentkandidat rekordhöga siffror i de här grupperna. Men det vi vet där är att det här är grupper som sällan också går ut och röstar. Och där har ju Kamala Harris, som har indisk jamaikansk bakgrund försökt sälja in väldigt aggressivt till väljarna att jag är en svart kandidat i hopp om att lyckas mobilisera svarta väljare i förorterna. Det är ju väldigt nära nu, men hur har det sett ut tidigare? Jättebra fråga, Rebecka. Det är superintressant. Här kan vi se. 2016, när Donald Trump körde mot Hillary Clinton som motståndare så ledde hon med 4,6 procentenheter nationellt. Nu har Trump en liten ledning. Vi kan I Wisconsin, Clinton ledde med 6,5 procent. Vi kan även se Pennsylvania. Clinton ledde med 5 procent. Och Det man ska komma ihåg är det här är delstater Trump vann. I till exempel Pennsylvania vann han i under valet 2016. och Vi ser ju på samma sätt här, Michigan. Förkrossande majoriteter för både Hillary Clinton och Joe Biden. och Här återkommer ju allt det här nu. Vi ser att Trump ligger ju över i de här staterna. och Många av de här staterna förlorade han i valet 2020. Så det är en jättespännande sak att se. Och Det som har skapat ett väldigt stort missnöje bland de amerikanska väljarna det är egentligen två enormt stora och viktiga frågor. Det ena är invandringen till USA. Vi kan ju se lite här hur den illegala invandringen har sett ut. Det är de här stormningarna av amerikanska gränsen från söder, ofta från Central och Latinamerika, som stormar gränsen via Mexiko in till USA ska vi märka här att under Obama-administrationen så började man genomföra lite åtgärder för gränspolisbevakning och liknande. Och Trump började ju faktiskt det här murbygget. Det var ju en rad olika händelser som skedde här som ledde till att det blev en migrantvåg. Men under Joe Biden och Kamala Harris administration har invandringen exploderat. Vi pratar om miljontals illegala migranter har tagit in sig i landet och har ställt till stort kaos på många sätt. Så det här är ju någonting som folk är helt rasande över. Vi alla kommer ihåg det här hur en liten stad i Springfield, Ohio, tog emot 20 000 haitiska migranter. Då blev det ju den här diskussionen om att de äter hundar och katter. Hur det står till där, mm, det får man väl ta med en nypa salt. Men det talar ju om någonstans att det sker ju ett folkutbyte mitt framför amerikanska folkets ögon just nu. Och Kamala Harris har en huvudvärk här för tidigare har hon kallat sig själv för en gränssar. Att hon ansvarar för att gränsen ska vara säkrad. Men som man ser med de här siffrorna rakt uppåt. En fullständig invasion i princip av USA, USAs södra gräns just nu. Och En annan väldigt viktig grej som även varit ett stort problem i större delar av världen, det är inflationen. Cost of living som man populärt brukar säga. det. Energipriserna har ökat med procent under Biden-administrationen. Matpriserna har ökat med nästan procent under Biden-administrationen. Överlag har ju, ser vi en fruktansvärt kraftig ökning där. Så det man ser med många andra när man pratar om till exempel Trump-åren det. Det var just det att det var år som hade lågräntepolitik och det, det var att folk fick det de facto bättre ekonomiskt. Det har man inte sett under Biden-administrationen. Sen om det är så pass enkelt att säga att Trump hade en bättre ekonomisk politik eller inte än Biden, det får ju andra avgöra. Men amerikanerna har fått det mycket sämre under demokraternas styre. nu här. Man pratar ju mycket om att det är väldigt oklart vad Kamala vill, hennes policyer. Är det lika så med Trump, eller är han mycket tydligare där? Ja, det, det man kan säga är så här, att det är ganska fascinerande med de här två kandidaterna. Kamala Harris har ett stort problem. Det är att har inte hon en teleprompter, då är det total kollaps från Kamala. Och det har ju fått att flera av hennes motståndare på högerkanten har ju börjat ifrågasätta hennes intelligens. till exempel. Nu kan ju även Donald Trump vara ganska spretig till och från. Men de policy som kommer handlar ju nu bland annat om att styra upp invandringen på ett tydligt sätt. Och där kan inte Kamala Harris ge samma definitiva tydlighet som Donald Trump ger. Och Problemet som Kamala Harris och Demokraterna har är ju att hon är ju vicepresident. Hon har inte lyft ett finger under de här fyra åren. Och det, är en, det är en retorik som biter väldigt väl på det. så att Allting talar just nu för att det kommer att vara väldigt nära det här. Men jag skulle bli väldigt förvånad om inte Donald Trump tar hem det här valet. Tack så mycket, Jakob Hagnell. Tack, Rebecca. Det har ju varit en hel del skriverier. Och hur rapporterar egentligen svensk media kring det här? Jag går över nu till Elias Norgren som sitter vid bordet som ska berätta lite mer. Välkommen, Elias Norgren. Du har suttit och väntat så fint här. Hur har det egentligen sett ut? Svensk media rapporterar ju hur mycket som helst kring det här. Vad är din spontana reaktion på alla löpsedlar du ser? Det reflekterar väl i någon mening det svenska tillståndet. här. Alltså Svenskar i allmänhet väldigt positiva, har historiskt sett alltid varit väldigt positivt inställda till demokraterna. Och Det ser man ju även nu. också. Svensk media tar i princip alltid efter de demokratiska perspektiven i hur man rapporterar om amerikanska valrörelsen. Så Det, handlar, det är väldigt mycket att man kritiserar Trump. Det är väldigt mycket av de här skandalerna som Trump har varit inblandad i, de har lyfts väldigt mycket. Och Jag skulle våga påstå att ofta så har svensk, den svenska mediepubliken har egentligen inte full förståelse för det amerikanska valet som ett resultat av den här vinklingen, alltså den här skevheten. Det är många som pratar om en besatthet i Sverige för USA och det här valet. Anser du att det är för mycket det för mycket besatthet kring det? Ja, alltså jag, jag vågar ju faktiskt påstå det. Journalisterna verkar ju ha någon form av... De verkar ju se, många svenska journalister verkar se det som ett kall någonstans. att de måste försöka bekämpa den här utvecklingen som sker i USA. För att eh, Sverige är ju naturligtvis beroende av USA på väldigt många fronter. Alltså Kulturellt, ekonomiskt, militärt numera på sistone också. Ehm, och Det är något som jag tror många journalister tar verkligen till sig. De är livrädda för att Donald Trump ska eh, vinna en till mandatperiod och göra vem vet vad egentligen? Alltså mycket av den här mediehanteringen, eller mycket av den medien, medien som kommer riktas mot Trump i Sverige handlar ju väldigt mycket om hur hemsk han är för Sverige i synnerhet, men också för USA i allmänhet. Det handlar mycket om alla hans olika uttalanden, kontroverser och sånt som blåser ur proportion vågar jag påstå. Man ser inte alls samma rapportering om till exempel Kamala Harris. Du nämnde just det här med militära kopplingen nu till USA. Så finns det någon befogenhet i den här besattheten då om vi har en viktig koppling till USA? Wow. Att det är viktigt ja. vem som vinner och så vidare. Ja, det påstås ju det i alla fall. Sen vi, olika människor gör ju olika bedömningar av det där. Till exempel har ju Trump hotat med att han ska lämna Nato i någon form, av med någon form av retoriskt grepp. Jag vet inte om jag köper det riktigt. Det är många andra observatorer som inte heller köper att han faktiskt kommer lämna Nato. Jag tror att det är en ganska obefogad rädsla som finns här. Jag tror inte att de här rädslorna för vad en Trump-presidentskap faktiskt innebär egentligen är grundat i fakta så många gånger på svensk sida, utan man, man läser amerikanska medier av vana kan Kanske av som sagt vi är ett väldigt demokratiskt vänligt sinnat land i Sverige jämfört till de amerikanska demokraterna alltså. Så det är ju de perspektiven som kommer fram. Och vi har ju till exempel, det finns ju incidenter med Svenska Dagbladets USA-korrespondent exempelvis Malin Ekman som faktiskt lämnade Svenska Dagbladet efter att hon hade då försökt skildra den Trump-vänliga rörelsen i USA positivt. Och ja, det var något som inte gick hem hos hennes redaktörer. Så hon kände sig manad till slut, hon fick inte sparken, men hon kände sig manad att lämna Svenska Dagbladet över det här, att det finns en väldigt tydlig så tystnadskultur nästan eh, mot att skildra eh, det demokratiska lägret positivt. Varför tror du att svensk media är så eh, Kamala-vänlig och eh, trump -artisk? Ja, de får ju alla sina intryck från de amerikanska vänstermedierna. som sagt. Det är ju vad de läser och de använder det i sin vidare rapportering också. Jag ser sällan svenska medier hänvisa till några av de amerikanska nyhetskanalerna som finns, Fox News för att nämna ett exempel, eller vad det nu Det finns ett flertal andra också. Man hänvisar inte heller, man refererar väldigt sällan också till de strömningarna som finns inom den amerikanska högern, till exempel när det gäller Kamala Harris. Hur framstår hon när hon pratar offentligt? Ja, det är något som den, eh, konservativa, de konservativa i USA lägger väldigt stor vikt på. Det, här naturligtvis. det mm. nämns inte alls i svensk media. utan Här har man istället rubriker som, där man pekar på att eh, så här låter det när Trump pratar. Och så vill man verkligen utmåla en bild av honom som bisarr och konstig. Och vad det nu kan vara och vad för någonting. Hur kan man rusta på den här politikern? Han, han säger ju så konstiga saker. Men allt det här måste förstås ställas i relation till hur eh, amerikanerna upplever det. Och svenskarna får helt enkelt aldrig hela bilden. Om det nu blir som Jakob säger, att Trump faktiskt vinner hur, hur ser du att svensk media kommer rapportera kring det? Jag tror att man har ju haft väldigt mycket domedagsretorik kring det här. Och jag tycker Det är ganska fascinerande ändå ofta när eh, svenska politiker kanske någonstans kommer till insikt av hur otroligt överdrivet det är. Man har sett lite olika artiklar från eh, lite kommentatorer och journalister som skriver att ja, men Trump han framstod nästan som vänlig i den här intervjun med Joe Rogan exempelvis. Men sen, sen gaskar de till sig och säger att oh han är ju en farlig fascist och vi ska ju vara väldigt livrädda för honom. Så det finns någon form av kognitiv dissonans. där tror jag. Många människor tror jag tilltalas ganska mycket egentligen av det som Trump vill tillföra. till bordet. Om vi tänker oss för Europas del, mindre krig. Vi vill ju naturligtvis inte ha flyktingströmmar från Mellanöstern hit. Det är ju en del av varför vi har det så fruktansvärt i det här landet med gängkriminaliteten och massinvandringen. Och allt vad det innebär. Så jag tror att det finns väldigt mycket som om svenska bara skulle tänka om och i synnerhet då svenska journalister och människor i det politiska etablissemanget här i Sverige Jag skulle tänka om och tänka att det finns kanske ganska mycket som Sverige kan vinna av också på en Trump-regering. Tack så mycket Elias Någren för dina synpunkter. Tack själv. Och tack för att ni tittar på Riks